Fin passning och där öppet läge också. Backhand som sitter där för Klara Molin. Och det är 1-0 Täby. 1-0 för Täby genom Klara Molin. Precis utanför. Det är bra släpp. Nu kommer Karlsson. Det är 2-1. Det är Karlsson, Karlsson. Och det är otroligt nära. Det är fruktansvärt nära, men det är straffslag. Hon satte sin straff senast och hon är en bra straffskytt. Men inte tillräckligt bra den här gången. Maja Grusell klarar. Paula. Kommer en utvisning här. En avvaktare. Så kommer 2-0 genom Lisa Karlsson. Lagkaptenen visar vägen och sätter den högt. Karlsson. Och den sitter där. Hon får kapitulera en gång. Maja Grusell och Lisa Karlsson är tvåmålsskytt. Ska hon få ut den här gången då, Borik Svärd? Ja, det gör hon. Ut till Molin. Ingen backhand den här gången. Hon spelar istället. Och så kommer 4-0. Hon trycker dit den där. Carolina Myrvoll. Fram till 4-0. Nu då, Henriksson. Nej. Faller. Istället en annan 44. Lisa Karlsson spelar. Och där kommer 5-0. Och vi kan gratulera Täby till segern i den här matchen. Och det blir inte ens ett skott här på slutet för att testa målvakten. Det blir 5-0 till Täby. Varför är Täby bättre lag i den här matchen? Men det är egentligen för att man i princip nästan har bättre spelare på varje position. Det är en högre kvalitet på spelartrupperna rakt av. Och Täby ska vinna.